Och sen blev det jobb där. Sen karriär inom Ericsson. Man kodade i 4 år. Sen blev man projektledare. Sen är det kört. Nej. Va? Det blev nog oj. Det här var ju helt fel. De ville ha, ja. Det är ju perfekt. Mm. Och ni har suttit där nu på i gruppprojektet eller? Mm. Genom kommer 10 Det är aldrig ett bra svar. Om man säger så. Hej, hej. Ljudet funkar verkar som. Oj, spännande.
Tjena, tjena. Det kan man alltid räkna med. Allt som oftast i alla fall. Allt som oftast i alla fall. Var det gött på... lite sol har du fått med, ser det ut så. Gött. Du får dra åt skärmarna där åt sidan om du... Va? Ja, vad bra. Satt det mesta av helgen på ett tak och rensade taket. Så det fick massa sol med. Det var rätt gött. En lite obekväm arbetsställning som man har lite... Så är det som husägare. Så måste man upp och härja ibland. Köpte inte för tidigt. Det är rätt skönt med lägenhet.
Ja, det är svårt att hitta plats här i sal. Vi drar igång. Kursman 10 i webbapp. Nu är vi sista streamade föreläsningen. Den står här i alla fall. För året, eller för läsåret. Så lite coolt. För jag har tog beslutet om att det finns inte tillräckligt mycket att prata om på onsdag. Så det blir genomgång idag. Och sen blir det lite video av Mikael imorgon. Och sen blir det fri arbetsdag på onsdag. Om vi säger så. Så jag idag tänkte jag skulle gå igenom projektet. Vad som gäller. Lite kanske tips och tricks. Lite förtydligande kanske. Sen blir det en kort genomgång av hela året tänkte jag. Med lite större fokus på kurspaketet. Eller den ena delen av kurserna här i alla fall. Vi kan väl ta några korta djupdykningar i de andra kurserna. Och sen blir det en lite längre genomgång av. Eller sammanfattning av webbappkursen. Vi ska titta lite på. Jag tankade ner. Eller jag tar ju backup varje natt av. Lager och API-databasen. Så jag tänkte vi skulle titta lite på hur många produkter, hur många ordrar, lite sånt. Se vad kul. Vad kul vi har haft under kursen. Så det tar vi som det allra sista. Men vi börjar ju med kursen 10. Projekt och examination. Vi har ju haft en tenta och sen har vi, nej, två tentor. Python-databas. Annars så hade det varit för kurspaketerna tre stycken projekt. Det här blir också ett projekt och för ja, vad blir det? Sjätte projektet tillsammans med OPOP för programstudenterna. Jag spelar in en liten video med bara så vi har något trevligt att titta på. Och upplever man problem med API, att vi kommer använda öppna API i projektet, så kan man använda sig av en API-proxy. Där det är möjligt att istället från att ha att använda sig av JavaScript för att hämta data så använder man sig av POP och sen hämtar man från den sidan där man använder POP hämtar man data istället. Det är lite långsammare självklart i och med det ska över lite olika, men i vissa fall så är det så att det är som sagt. Vi ska använda API, vi ska använda öppen data och då har du smidigt att det finns en hemsida som heter öppnadata.se och det är en nationell dataportal där kommuner, landsting, staten, statliga verk och så vidare smackar in all deras data i princip. Rätt trevligt om man hittar något som fungerar. Tyvärr kan man inte söka på vilken datasort man vill ha. Så i en del fall så är det CSV till exempel. I en del fall är det XML. Men i rätt många fall, i alla fall de senaste sakerna som jag har sett, mycket bättre i år än det var förra året. En hel del JSON-data som gör det vi är vana vid att använda av. Om det är inget som faller i smaken så finns det ett GitHub-repo, Public APIs, som Todd Motto underhåller. Och här kan man ju titta på allt möjligt. Catfax, om det är sånt man är till. Allt möjligt finns här. Det som projektet går ut på, det är att man ska välja ut minst två datakällor. Och då ska man bygga en mobilapp, precis som vi har gjort i kursen 5 och 6. Och sen ska man ju som vanligt skriva lite. Webappen ska använda sig av följande teknologi. Mithril eller Vanilla JavaScript. Man får själv välja om man vill använda Mithril eller Vanilla JavaScript. Cordova kör vi det i. Sen ska det stödja Android eller iOS och webbläsaren. Och sen ska den ha en egen ikon och en splash screen. Och sen får man ju skriva vad appen ska göra, vilka datakällor man har och vilken arkitektur man har valt för appen. Krav 2 är en webbapp, att man bygger webbappen i enlighet med specen man skrev ovanför. Och sen ska man ju beskriva. Gick det bra?
ambitionsnivå, lite brister, var bra med din webbapp och så vidare. Sen brukar det ju vara 3 obligatoriska krav och sen 3 optionella krav. Jag har valt att istället ha 2 obligatoriska krav, krav 1 och 2. Och sen måste man göra 1 av de optionella kraven. Så vi har krav 3, krav 4, krav 5 och krav 6 som är optionella krav. Så man väljer, eller man gör 1 och 2, och sen ska man även göra minst 1 av de optionella kraven. Om man vill ha högre betyg så gör man flera optionella krav. Native design, där väljer man ut en befintlig app på den plattformen som man riktar sin app emot. Så antingen så bygger man ju mot Android eller iOS, beroende lite på vilken telefon man har. Man får självklart bygga mot båda. Och sen försöker man matcha designen pixel för pixel. Här kan det vara rätt smidigt att använda en app som gör någorlunda detsamma som man själv har. Annars blir det lite svårt ibland med design och så. Och sen beskriver man i ett textstycke, 15 meningar kanske, designprocessen, vad var svårt, vad var lätt, lite så. Och sen får man gärna bifoga lite bilder så man ser den befintliga appen. Det vill säga den appen man försöker efterlikna. Krav 4. Jag tog autentieringsdelen av lager API, JSON Web Tokens, och sen la jag det i ett nytt repo och på en ny webbplats, auth.emilforlino.se. Och som ni ser så ser det väldigt likt ut. Lager API. Jag tänkte att det var viktigt, men det har varit ändå hyfsat stor del av kursen, att vi fick till sånt här projektet också. Det som är skillnaden här är att man i sitt, när man har en API-nyckel så kan man ha användare. Och för varje användare, när de är inloggade, så kan de spara data. Så till exempel om man har användare som vill spara en position, en plats eller något, så kan man spara det som en artifact, som det heter i API-t. Så till exempel sparar man en sträng av JSON och sen använder man JSON. JSON.parse när man hämtar in det och JSON.stringify när man sparar. Så artifact är bara ett textfält som man kan spara egentligen vad som helst där. Och det tar jag knappt aldrig slut. Så likes, URLs, upvotes, egentligen ingenting. Allting som man kan tänka sig kan man spara under userdata. Hoppas att det ska ge lite roliga grejer. Problemet tycker jag, de senaste åren med projektet, där det bara har varit att man skulle använda öppen data, var att det blev väldigt mycket get requests. Vi hade inga post, put, delete requests i våra projekt, och det är ändå det som projektet, eller kursen i sig, har handlat mycket om, hur man använder post, put, delete och så vidare. Så jag såg det här som en möjlighet för att få in lite av det här med post, postdata, putdata och så vidare. Så det är därför att, eller till stor del att, både det här med JSON Web Token, så vi har autentierat av användarna, och sen när vi kan skicka upp data. Det är inget krav att man sparar data för användarna. Det viktiga är i det här att de autentierade användarna får tillgång till delar av appen som annars är stängda. Ett extra krav i KOMOM 05 var offline-läget. Att man kunde göra cache data, spara data på fil. Och sen kan man använda appen utan att ha uppkoppling till internet. Där använder man ju Cordova Plugin Network Information, Cordova Plugin File, för att göra det här. Det finns en övning som även var länkad i kursen 5. Man kan välja att cache all data, eller så kan man välja att cache bara ett subset eller delar av den data man får för datakällan. Det väljer man själv. Man beskriver det i redovisningstexten under krav 5. Så man behöver inte kunna att ha en fullt fungerande app. Till exempel är det ju också sådana problem med en karta. Om man nu väljer att kombinera det med krav 6, att den kan ju bara laddas över internetkoppling, så man får ju inga roliga grejer där. Och det är definitivt inte data man ska cache, i och med att det är små bildfiler. Det blir väldigt mycket data cache. Så se till att göra ett tänk lite efter hur vad det är som passar bra för cache. Det kanske inte är allt som passar bra för cache.
Och gör inga liksom extremt komplicerade lösningar för att cacha data som inte passar sig att cacha. Sen sista kravet, krav 6. Där vill jag att man använder positionsdata, koordinater eller adresser, precis som vi gjorde i Qsmet 5. Så här kan det vara viktigt att välja ett API som har adresser eller koordinater kopplat till sig. Jag tipsar om 2 stycken i videon, tror jag. Och sen ska vi även ha användarens position på kartan. Det är det som det är de 6 kraven som finns. Sen ska ni göra en redovisning. Projektet ska in, vad var det stod här, i Canvas 4 juni 2359. Och sen har vi ju redovisningar dagen efter. Så de som spelar en video kan vänta med att ladda upp videon den 5 om de om det är lite tajt med tid. Redovisningssidan på Canvas. För varje krav du har implementerat, förutom krav 1, i och med att man i krav 1 gör en readme.md-fil där man helt enkelt gör de saker man ska göra där. Så för de andra kraven så skriver man ett textstycke som uppfyller kravet. Och som vanligt, poängsättning tar sin start i texten. Så gör gärna rubriker. Krav 2, krav 3, krav 4, krav 5 och krav 6 om man har tagit alla, så blir det väldigt mycket enklare för mig att förstå vilken beskrivning som hör till vad. Och sen som vanligt så vill vi ha ett anmälningstycke om projektet. Var det svårt, lätt, lång tid? Hur funkar det med tanke på kursen som helhet? Och sen sista stycket, och gärna på en skala från 1 till 10. Vilket betyg du ger kursen? Så hamnar det i något fint histogram i någon Google Docs som vi kan skicka till en prefekt, så blir de så glada och tycker vi är jätteduktiga. Så det får ni jättegärna göra. Det här är också ett fantastiskt sätt att få värdefull feedback om kursen, vad ni tycker var bra, vad som var dåligt och så vidare. Sen måste ni ju självklart in på Canvas och sen validerar vi alla kursmätare. Och gärna en sån där, det var Publish Me, så vet man att allt finns där. Det var projektet. 4 juni, sent på kvällen ska det in. 5 juni kör vi redovisningar både på campus, distans, och sen kan ni ju ladda upp en video om ni hellre vill det. De som är distansstudenter, campus, ni får komma hit. Ska vi se. Nu har vi ju... eller nu har vi alla läst då här vid B2. Kanske några har läst flera. Men i alla fall ett år i webbprogrammeringssammanhang. Och kurspaketet har inte riktigt läst den över raden. De har läst den istället. Python, JavaScript 1, Linux och webapp. Och sen har programmen läst dessa 8 kurser. Python, JavaScript 1, Python, webapp. Och sen samtidigt HTML, PHP, Design, Databas och OOPOP håller vi på med. Och jag tänkte att det, ibland så är det himla lätt att hamna i fokus på att på söndag så ska kursmän fira in. Om man sitter och sliter i sitt hår för att klara av, ja, i Python var det ju moduler och filer. Om man sliter sitt hår för att klara av det, för att få det in. Om man glömmer lite hur långt man har kommit. Så jag tänkte vi bara skulle snabbt gå igenom vad var det egentligen vi gjorde i de olika kurserna. Och hur långt vi egentligen har kommit till att vi nu kan producera rätt fullfjädrade applikationer som vi kan lägga upp på App Store eller Google Play. I Python där var det ju mycket av de första famlande stegen i programmering. Vi hade ju ett plainscript där vi skulle räkna om från Fahrenheit till Celsius som det allra första vi gjorde. Och med tanke på att ni nu sitter och gör fina kartor och placerar ut markörer på en karta, så tycker jag att ni har kommit ofantligt långt. Rätt häftigt. Vi
titta på villkor, loopar, funktioner, listor, dictionaries, vi känner igen. Säkert dictionaries, jag har fått höra det mycket nu i webbappkursen, dictionaries eller JavaScript. Objekt som det är i JavaScript. Det är inte riktigt samma sak, men nästan. HTML PHP var med en introduktion till webben. HTML, lite CSS, en hel del PHP på Mikaels sätt. Kommer känna igen SQLite som vi ska titta på när vi ska titta på databasen här. Om ett ögonblick. JavaScript 1. Introduktion till JavaScript, dynamisk programmering på webben. Det hade vi ju ingen överhuvudtaget i LP1. Men det var mycket mer att lära sig hur ser syntaxen ut nu. Vad en for loop i JavaScript jämfört med Python. Och det var väl for each i Python istället. Och lite sådana grejer. Det var lite andra saker. I design, program, studenterna och det andra kurspaketet. Använde less ungefär som SAS. Tittade på responsivitet. Ritade upp ett grid. Det blir lite annan design när man jobbar mot en desktop. När man jobbar mot mobil. I och med man oftast bara har en kolumn på mobilen. Det finns inte plats för mer. Lite en annan tankesätt. Man behöver ett grid. Man behöver linjera saker. Och så. Vi har även i webapp nu tittat lite på typografi. Jag har fått en uppfräschning av de bitarna. Och jag misstänker att SAS-genomgången hjälpte till att sätta vissa saker av less på plats och tvärtom. Kurspaketet hade då Linux-kursen. Där man installerade Linux på VirtualBox. Pratade med den, skickade tillbaka ett HTML-dokument från VirtualBox. Man såg att det var en webbserver. Hur det hängde ihop med requester, response och svara med Node.js och en Maze Runner server i Bash. Och sen fick ni ju spela luffarschack och sen i projektet så fick ni om en CSV-fil till en JSON-fil ungefär med Bash. Samtidigt så gick ju programstudenten Andreas' objektorienterade Python-kurs. Det var i alla fall objektorienterat de första tre. Och sen tar datastrukturer, sorteringsalgoritmer och algoritmkomplexitet över. Vi har redan här i Python flyttat oss väldigt långt från vad vi gjorde i Python till exempel. Linux, att vi gör helt andra avancerade saker. Databas använder Node.js, precis som de gjorde i Linux. Så alla är intresserade till Node.js. Byggde med hjälp av Express och sen med SQL, MySQL, databasen istället för SQLite i HTML-PHP. Fick ihop lite med prestanda, procedurer, triggers, lite sånt. Och sen var det ju en tenta på samma sätt som i Python-kursen, i databaskursen på slutet. Sen vet jag egentligen inte så jättemycket om vad ni har gjort i OPOP. Jag såg att ni hade typer i POP, vilket jag aldrig någonsin använde, även om jag kodade POP i 4 år i industrin. Men så kan det gå. Lite mer med databasen, koppla upp sig i POP-kontext kontra Node.js-kontext. Ja, det var kompensation. Och vi började lite med testning som vi ju så väldigt kort i OPython. Fortsätta lite med i OPOP. Kommer fortsätta på ett helt annat sätt i årskurs 2 och årskurs 3 för campus i alla fall. Blir väldigt mycket mer sånt. Både i ramverk 1-kursen som är fortsättningskursen till OPOP. Så blir mer test i ramverk 1. Den blir det väldigt mycket mer test i JS-ramverk och sen håller Andreas på med en DevOps-kurs och där kan jag tänka mig att det blir massa test med. Och sen har vi ju webapp som jag håller i nu 3:e året i rad. Webapp liknar väldigt mycket förra årets kurs så den därför den stannar på V3. Vi ser ju lite vilka som har uppdaterats mycket. Databas är en väldigt ny kurs så det är därför den heter V1. Vi hamnade i V3 förra året och vi var kvar i V3. Det är väldigt små ändringar som har gjorts. Vi börjar ju egentligen lite grann där JavaScript 1
sluta. Vi gör SPAs, single page applications, där vi istället för att skicka en hemsida från servern ut till klienten och sen gör lite pyttesmå saker, så skickar vi egentligen en tom hemsida och sen redigerar vi alla noder i hemsidan. Husman 2 tittar vi lite på hur vi kan strukturera vår kod på ett lite bättre sätt med Webpack, hur vi kunde använda import, export, kanske cache lite, strukturera, få bra struktur. Även SAS kom ju in där. Vi byggde vidare lite grann på den kunskapen som vissa hade fått i design med Less. Där, lite samma tänk. Och jag tycker verkligen att de allra flesta har fått till riktigt bra nu här i slutet av kursen, från kursen 5 och framåt, när man fick utmaningar. Man skulle anpassa sig lite till den plattform man byggde för. Har gjort riktigt bra appar. Det känns på riktigt när man sitter och rättar, och man kan, speciellt nu när jag kommer ihåg att ta med plattan och rätta på den. Man kan sitta och trycka och hålla på. Det känns riktigt bra. Tycker ni har fått till riktigt bra gränssnitt, riktigt bra saker. Sen tog Mithril vid. Vi tittar lite på The Big Three. Angular, React, Vue. Och hur det jämfördes med Mithril och hur det, man kunde jämföra det med Vanilla JavaScript. Hoppas att ni fick en hyfsad introduktion. Kom mycket mer sånt för programstudenterna i framtiden. Det vi ska titta på massa ramverk. Sen tittar vi lite på hur man kan autentisera klienter mot API med hjälp av JWT. Istället för sessioner som vissa tittade på i HTML-PHP-kursen. Det kanske fanns något i databaskursen också, någon extra uppgift eller något. Sessioner. JWT är väldigt smidigt när man ska skala upp, om man ska prata med flera olika servrar, i och med att det bara är matte. Sen i femman så introduceras Cordova. Vi kunde göra riktiga appar. Sen tog vi tag i det med lite plugins i kursman 6. Och sen har vi kommit fram till projekt och examination, där jag hoppas att jag får se riktigt många coola, fina appar om, vad blir det, 3 veckor ungefär. Men det kan jag bara tänka mig med tanke på vad jag har fått se här i alla kursment. Vi är ungefär dubbelt så många studenter i år som vi var förra året, som klarade kurs 3-vägsuppropet. Lite drygt faktiskt. Eller lite drygt, dubbelt så många, inte att det är lite drygt. För det är bara roligt att så många vill vara med. Så det är riktigt häftigt. När vi konstaterade det i lärarteamet, så kunde vi ju bara konstatera att det måste bero på vår briljanta undervisning. Men vi hoppas också att det har varit ett bra år i alla fall. Och att det även beror på att ni har varit jätteduktiga och hårt arbetande. Och det kan jag bara tänka mig att det har varit. Jag tycker att ibland så kanske vi är riktigt dåliga till att uppmana att ni ger er själva en klapp på axeln. Men det tycker jag faktiskt ni förtjänar, i och med att om man tänker på vad vi börjar med i kursen, det är till Python, så har ni kommit fruktansvärt långt och kan nu skapa helt egna appar som till och med kan hamna på App Store. Och ibland får man nog ta upp periskopet och titta lite istället för att bara ligga under vattnet. Sen klapp på axeln och sen böjer vi ner huvudet och så gör vi 2 riktigt bra projekt i OPOP och WebApp. De kommer 3 veckor. Men jag tycker vi tar en liten titt på en liten fil som ska vi se här, ls-lh heter, den ska vara litet h istället, orders.sqlite. Jag tog den i natt klockan, jag tror det är 3:40, tar den backupen varje natt. I och med det SQLite så är det bara att den kopierar filen ner, i och med det är en filbaserad databas. 1,2 meg data, textdata. Har ni lyckats fylla den databasen med på de här 6 veckorna som har gått sedan kursen började? Så det är rätt imponerande. Låt oss titta lite i den. De som pluggar programmet, de är vana vid
så här. Sen på i den här så måste man ha med interactive-flaggan. Det var ju dumt, det är inte rensa det här. Men vi kan prata med vår databas, SQLite-databasen. Och vi känner oss säkert, eller programstudenten i alla fall, känner ju en SQL. Standard Structured Query Language. Och jag tänkte att vi skulle räkna hur många produkter som finns. Och det gör vi helt enkelt genom att skriva count framför här. Vad händer nu? Det går bra det här. Vi börjar. Select count. För att se till att skriva rätt alltid. From products. Så vi tar helt enkelt ut hur många produkter som finns i databasen. Och vi får ut att vi har skapat ungefär 4053. Eller inte ungefär. Det finns 4053 produkter i databasen. Jag tittade förra året där det fanns ungefär 1000. Så vi har varit väldigt duktiga till att skapa produkter. Jag misstänker att det beror lite på att jag rekommenderade att man körde copy your products i kurs med ett och sen copy all veckan efter. Så att alla har 20 produkter helt plötsligt eller 40 eller så. Det kommer bli copy all i kurs med ett nästa år kan jag garantera. Så slipper vi allt. Alla problem med det. Jag vet inte vad det är som hände. Men något hände i alla fall. Jag tror det kommer in några tecken. Vi avslutar va? Låt oss se hur många. Ordrar vi har där. Eh, 1055. Lite mindre. Det var ju också bara 4 som kopierades varje gång. Så ja, en fjärdedel. Nej. 40% borde det bli. Av 4000, vad kan det vara? Det är 1700. Så lite under. Igen, beroende förmodligen på copier. Vad har vi mer? Select, count, stjärna, from, deliveries. Även 1000 inleveranser. Select count stjärna from users. Ska det finnas 400 användare? Och vad kan det vara? Vad var det? 50 inlämningar tror jag, kurs med 4 ungefär. Så det är ju 50 av dem är ju mina användare när jag har rättat i alla fall. Så det är bra att ni har varit ordentliga att testa i alla fall. I och med att det är knappt 300 som är era användare. Vad har vi mer? Invoices. Va? Mm. Sen tror jag inte vi har fler datatyper egentligen. Ja, order items, men det kan vara inte så intressant. Där hade vi 642 ordrar som har fakturerats. Har du definitivt fler än förra året, vilket är roligt. Det var ju lite truppel med lagar precis i början, men sen installerade jag PM2 som har koll. Och sen dess hade det bara startats om 50 gånger ungefär. Men helt per automatik och jag har sluppit starta om API. Så det är skönt ju att det inte kraschar mer. Jag tror att jag vaknade hem natten och kom på varför det var så. Så jag ska se om jag kan ta åtgärder, men jag tänkte jag skulle inte göra det under kursens gång. Känns lite farligt. Men vi låter produktantalet sammanfatta kursen på ett bra sätt. Och sen ser jag väldigt mycket fram emot riktigt fina projekt om 3 veckor. Plus en dag. Plus 2 dagar. Måste vara redovisningen. Det brukar vara väldigt spridda projekt. Det är väldigt roligt att sitta och titta på. Och sen är det jättebra att man har ett projekt där man kan göra något coolt, litet och man kan ta med hem och visa hemma
se vad jag har gjort efter då i Karlskrona. Så både webapp och OPOP-projektet är lite upplagt för att det ska vara såna visa upp hemmaprojekt. Så jag ser fram emot att få rätta massa fina projekt. Jag hoppas att tiden räcker till för att klara båda projekten. Lycka till med projektet, så ses vi om lite drygt 3 veckor när vi ska redovisa, förhoppningsvis innan, i chatt och forum för distanserna och sen på torsdagar för campusstudenterna. Om det kommer mycket frågor om specifika saker så spelar jag nog förmodligen in videos. Det brukar vara det lättaste sättet att lösa sådana saker på. Så då blir det en video. Så ni kanske får se lite mer av mig. Jag hoppas inte görs allt för mycket. Annars, lycka till! Jag har kvar en liten stund i chatten. Så har du en fråga? Efteråt eller nu? Frågan är om man ska använda sig av 2 olika CSS-filer för browser och Android/iOS. Och det är ju inget krav. Jag kommer rätta i Android eller iOS-enheten. Men det finns ju i, om det var genomgång eller föreläsning förra veckan där jag gjorde något med, det var nu föreläsningen. Där jag gjorde att man kunde byta beroende på plattform. Det är ju självklart jättetrevligt om det går. Det visar på att man kan sina saker. Men absolut inget krav. Jag kommer att rätta samtliga inlämningar via någon form av enhet. Jag kvar en liten stund i chatten om det är någon som har en fråga där. Annars så stänger vi av för idag. Verkar inte som att det var några vidare frågor, så jag stänger av för idag, så hörs vi i chattforum.